Hej på er kära vänner, Joel här. Nu står jag här och ska snart åka iväg till hästgården. Ja. Ska jag bara stå här och suckla mig lite. Härligt. Härligt att få lite sol på ansiktet. Ja. Härligt, eller hur? Vilken härlig, underbar sol. Så här på en solig onsdag. Du får det så bra. Ja. Mm.